Vi har talat om nästa ämne, kom innan ett. Vi har pratat om nästa ämne redan en hel del, och det är någonting som har varit på tapeten väldigt mycket. Vi pratar om skärmtid, vi pratar om föräldrars oro kring hur mycket ska de få titta och när blir det skadligt och sådana saker. Och det här har ju ni forskat kring på Linköpings universitet, Anette. Ja, men det stämmer. Ja, oj, vad applåder till mig. Ja. Där är du logoped och du är biträdande professor. Varför har du fastnat för just det här med skärmtid och frågor som har med det att göra? Ja, men jag har under hela min yrkeskarriär jobbat med utveckling och barns utveckling. Och jag vill veta vilka olika aspekter är det som är viktiga för barns utveckling. Och just skärmtid är en sak som är viktig för barns utveckling. Mm. Ni har relativt nyligen avslutat en långtidsstudie. Mm, det stämmer. När var den klar? Ja, i februari var den klar. Vi började 2016 när barnen i våran studie var under året gamla, och så har vi följt dem och gjort en sån här långtidsstudie som Torkel pratade om för att se vad är det som är påverkan med digitala medier och vad påverkar det för något? Jag blir så nyfiken på, var det någonting som verkligen stack ut? Men det kanske du kommer prata om. Kanske... Ja, men jag hade tänkt att jag skulle prata lite om det. För det är alltid roligt att höra om ni som forskare också blir så här. Det är roligt. För annars verkar som ni kan allt. Och ni ska bara bekräfta det ni redan vet. Men det så kanske inte Nej, men så var det inte. För vi var intresserade av positiva aspekter på digitala media också. Precis som negativa aspekter. Vi ville se, men hur gör föräldrar? Och vad får det för konsekvenser? Mm. Ja, det ska bli jätteintressant. Varsågod. Whoops. Ja, med mig mobilen, bara så att det... Nu ska vi se. Ja, men det som jag ska prata om är våran studie om hur det är att växa upp i en digital värld. Och det är det som vi gör. Vi har en digital värld. Vi använder oss av digitala media hela tiden och vi behöver det. Vi behöver vårt bank-ID, vi behöver gå in och boka tvätttid eller kolla på nyheter. Så vi vuxna lever i en digital värld, men även våra barn lever i en digital värld. De kommer använda sig av streamade tjänster på förskolan, titta på filmer, spela appar och hemma också förmodligen. Så det var det här som var förutsättningen för våran studie. Och det som jag ska prata om idag är några aspekter som är viktiga för att tänka. Det är inte bara skärmtid som är viktigt, utan det är andra saker som vi behöver fundera på också. Och en av de sakerna är att vara skärmupptagen. Hur viktigt det är att prata med sitt barn. Och jag kommer också prata om hur man lär sig från digitala media. Och sen konsekvenser för det här i förlängningen. Om vi börjar med det här med att vara skärmupptagen, eller technoference som det heter på engelska, att tekniken stör, så är det ju så att våran hjärna, den där, är ganska puckad. Vi är inte så smarta. Vi kan fokusera på en sak här och vi kan fokusera på en sak här. Men när vi försöker att fokusera på den saken samtidigt som den saken, så missar vi någonting här. Och när vi byter fokus så missar vi någonting här. Det här gör vi hela tiden med tekniken. Vi försöker hela tiden multitaska och göra flera saker samtidigt, trots att vår hjärna egentligen inte fixar det. För när vi fokuserar på vår mobil här, så missar vi vad barnet gör här borta och tvärtom. Och det här får konsekvenser för barnet och de interaktionerna som barnet är med i. Över 90% av alla, och kanske mer här, jag vet inte, har en mobiltelefon. Över 90% av alla har med sig sin mobiltelefon överallt. Och över 50% av alla, nu är det här lite gamla siffror, jag tror nästan att det är mer, använder mobilen samtidigt som de gör någonting annat. Så man försöker kolla på film samtidigt som man kollar lite på mobilen, erkänner att du gör det ibland. Vi använder oss av mobilen samtidigt som någonting annat är på gång. För oss vuxna, när vi sitter hemma och kanske käkar middag med sambon, så kan vi säga så här, men lägg ner telefonen, nu ska vi prata. Barn har inte riktigt den förmågan eller kan inte riktigt reagera på samma sätt. Den här technoferensen kan ske då,
tillsammans när man är hemma och käkar middag med sin sambo. Eller när man kanske åker buss med barnet och ska någonstans. Eller när man leker med barn. Eller när man är ute och gör någonting. Hela tiden så kan tekniken störa de interaktionerna som man är med i. Så det handlar inte bara om barn och inte bara om vuxna, utan oss alla i våra interaktioner med varandra. Men tekniken stör. Vi har tittat på det här på lite olika sätt, och man har tittat på det på många olika sätt. Ett sätt har varit att man har gått ut på vanliga snabbmatsrestauranger och så har man kollat, vad gör föräldrar? Vad håller de på med där ute på restaurangen? Och man ser att i ungefär 70% av fallen så stör tekniken interaktionen mellan föräldrar och barn när de sitter på en valfri snabbmatsrestaurang. När föräldrarna tar upp sin mobil, det var ju därför jag skulle ha med den, när de tar upp sin mobil så missar de någonting, för att hjärnan är puckad, så de missar någonting i vad barnet gör, vilket gör att barnet försöker få förälderns uppmärksamhet. De låter lite mer, kastar ner någonting på golvet för att få uppmärksamheten som de vill ha, vilket gör att föräldern blir lite förbannad och säger till ungen, sluta bråka så där. Vilket gör att det blir en ond cirkel. I en studie så frågade vi föräldrarna, hur ofta händer det att du använder utav mobilen i sådana tillfällen när du är med ditt barn? När barnet leker, när ni käkar middag, när ni åker buss. Och de föräldrarna som sa att ja, men det händer ganska ofta att jag gör det, de föräldrarna hade barn som inte hade kommit lika långt i sin språkutveckling. I en annan studie så frågade vi föräldrar hur ofta upplevde de att de stördes i sin interaktion av digitala media. Och de föräldrarna som sa att ja, men det här händer ganska ofta, de hade barn, eller de skattade sina barn som att de hade utåtagerande beteenden. Alltså de försökte få föräldrarnas uppmärksamhet på olika sätt och lät mer när föräldrarna använde sig av mobilen eller när tekniken störde deras interaktioner. Så på många olika sätt så kan man säga att det här att hjärnan inte funkar så bra med att byta uppmärksamhet gör att interaktioner inte funkar. Vad är det man missar då? Vad är det en förälder missar när man har sin uppmärksamhet någon annanstans? Ja, man missar ju den här chansen att se barnet som en individ. Att sätta ord på, aha, såg du bollen där borta? Oj, det var en grön boll. De här enkla små sakerna, det här chitchattet som man gör lite här och där. Det är inte de stora grejerna, utan det är det här som händer hela tiden. Att man kan sätta ord på vad barnet känner, att man kan validera det barnet känner. Och man kan hjälpa barnet att förstå ord som finns i deras omgivning. Har du sett dem? Är det stora grejer här? Så det är ju inte rocket science, det är inte liksom de svåra sakerna, utan det är det här lilla. Och det är det som är viktigt, och det är det som vi missar om vi går med näsan i mobilen hela tiden. Så det handlar inte om att sätta av tid för interaktioner, utan det handlar om att göra det hela tiden. Så den här skärmupptagenheten riskerar att föräldrarna inte uppmärksammar barnet, att de inte ser barnet, att de inte kan sätta ord på vad som händer och förklara det för barnet så barnet kan lära sig de här orden och de här begreppen eller hur de förstår varför saker och ting händer. Sen är det också så att om jag har min mobil och håller på och juxar med den och tittar på den, ska jag kolla här, så. Då kommer inte barnet höra lika mycket interaktioner. De kommer inte höra lika mycket prat. Så ett sätt att försöka lösa det här är ju att använda sig av sin mobil lite mer högljutt och säga, ah, men nu ska vi se. Nu ska vi kolla här och se om moster Greta har hört av sig, för vi ska ju gå och fika sen. Att man berättar för barnet, vad händer på mobilen? Den är en ganska konstig svart liten låda som är så svår att förstå. Men om man ändå kan prata om den
och sätta ord på den så kan barnet förstå mer, men de hör också mer interaktioner. För det viktigaste är ju att prata med sitt barn. I våran studie så tittade vi också på hur mycket föräldrarna pratade med barnen. Och vid 9 månaders ålder så ser vi att ungefär i medel så var barnet med om 357 interaktioner per dag. Och vid 2 års ålder ungefär 818 interaktioner per dag. Inte så konstigt att det blir mer. Men vi ser också på den här stapeln, kan jag peka? Ja, det kan jag. Vi ser också att det är väldigt stor skillnad. Det är ungefär 100 interaktioner per dag. Alltså det är det här fram- och tillbaka-pratandet. Ser du bilen? Det är stora bilar. Det. Vissa barn är med om 100 sådana per dag. Och andra är med om nästan 2000. Det här är skillnad. Det här gör att språk utvecklas. Så vi vet att interaktioner är viktiga. Vi vet att samtal är viktigt. Och vi vet att digitala medier riskerar att göra de här samtalen till färre och inte så viktiga. För att vi inte riktigt vet eller ser vad vi behöver prata om. Och vi vet att föräldrarnas digitala media kan störa interaktionen. Alltså att de blir helt tomma i ansiktet och sitter och kollar på sin mobil. Eller att mobilen stör så att vi inte förstår vad som händer i situationen. Och vi inte har möjlighet att se mitt barn. Men vi lever i en digital värld. Vare sig vi vill det eller inte. Vi kan inte liksom säga men nej, nu ska jag inte använda mig av digitala medier mer. Vi måste göra det. Vi behöver göra det för alla möjliga olika sätt. Vi kanske, precis som Torkel också sa, vi kanske behöver hitta ett sätt att göra det bra istället. Och då behöver vi reflektera lite och fundera lite. Vad vi vet om digitala media och små barn. Och små barn är ungefär de som jag har tittat på från 9 till 5 år. Riktigt små barn upp till åtminstone 3-4 år har svårt att lära sig från digitala media. De lär sig inte lika mycket från en telefon eller en surfplatta som om de skulle göra det när de upplevde samma sak i verkligheten. De har svårt att översätta det de ser på den platta skärmen till liksom en verklighet. Svårt att förstå att den här nallen där är samma sak som den här nallen som jag har här i min famn. Man kan tänka sig att det spelar väl inte så stor roll. Man kan väl få spela på datorn och ha kul bara. Man behöver inte hålla på att lära sig hela tiden. Men för små barn, 0 till 5 år, så handlar allt om att lära sig. De ska lära sig ett språk, de ska lära sig förstå människor, de ska lära sig komma ihåg saker, de ska lära sig att leka. Allt på en väldigt kort tid tills de börjar skolan när allt det här ska byggas vidare på. Om vi ser Lovina här som leker i vattnet. Hon plaskar, vattnet skvätter på henne, hon kanske får lite vatten i munnen. När mamma sen säger vatten, vatten, då kommer hon verkligen förstå vatten. Hon kommer känna vatten. Hon kommer förstå att det här är vatten. Om hon sen tittar på sin mobil och så ser hon vatten och så säger mamma vatten. Det kommer vara svårare att greppa det här, svårare att förstå det här än när hon använder alla sina sinnen. Vi har sett det här på olika sätt och här är ett experiment. Oops. I den här videon så ser vi Angelica som tänder en lampa med sitt huvud. Vi visar barnet en jättekonstig sak och sen så ber vi barnet göra likadant. Hon böjer sig ner och så tänder hon lampan med sitt huvud. Och den videon gick inte heller. Och då, sen så ser vi att Selma efter att ha tittat på videon faktiskt förstår att Nu kom den. Ja, hon på det här konstiga stället så gör vi så här.
Så att hon kunde ju lära sig av videon. Hon kunde lära sig av den platta skärmen. Men hon behövde många, många fler repetitioner. Hon behövde väldigt tydligt material. Och ett väldigt socialt material som talade direkt till henne. Har ni sett barnprogram? Och det senaste, inte Hjärnkontoret, men andra barnprogram. Det är väldigt mycket blippande och bloppande och hoppande hit och dit. Inte väldigt tydligt och inte väldigt mycket repetitioner och inte heller mycket socialt material. Så vi behöver jobba en hel del med det digitala materialet som finns för att barn ska kunna lära sig. Dessutom, ett annat sätt att göra det här är att ha ett sorts gemensamt mediaprat. Vi vet alla att det är himla viktigt att läsa för barnet. När vi läser för ett barn så pratar vi om boken, vi berättar vad som händer där och så säger vi, ja men just det, kolla, Totte badar, du har ju också badat. Och så kopplar vi ihop verkligheten till boken. Så här behöver vi göra med digitala media också. Många föräldrar säger, men jag sitter alltid bredvid mitt barn och tittar på tv. Ja, det är bra, fast du behöver sitta bredvid ditt barn och prata om tv. Och prata om vad som händer, koppla det till verkligheten. För då har barnet en chans att lära sig. Vi har tittat på det här också. Och så vi bad föräldrar titta på såna här filmer med typ Angelica tänder lampan med huvudet. I en film så satt de föräldrarna framför skärmen med barnet i knät och de var tysta och barnet fick titta på skärmen och se. I en annan experiment så satt barnet i förälderns knä och föräldern fick berätta, ser du, hon tände lampan med huvudet. Och i det tredje experimentet så visade vi det här precis framför barnet, hur man gör när man tänder lampan med huvudet. Och det vi ser är att det barn lär sig allra mest utav, ungefär 70% utav alla händelser kommer de ihåg om man sitter precis bredvid dem och visar dem. Men mycket mindre kommer de ihåg och signifikant mycket mindre om de sitter ensam framför en dator och ingen berättar någonting. Lite mer kommer de ihåg om någon hjälper dem att förstå. Så att sitta bredvid alldeles själv när man är liten är inte särskilt bra för att lära sig saker. Så om man ska sammanfatta lite grann vad vi har sett i våran studie, för vi har sett saker, så är det ju så att skärmtid är kanske inte det viktigaste. Vi kan inte säga att ja, men det här skärmtid, så här mycket skärmtid är bra och så här mycket skärmtid är dåligt. För det handlar om vad man gör samtidigt med skärmtiden. Om Lisa och Pelle har så här mycket skärmtid, men Pelles föräldrar pratar om det man ser på skärmen. De pratar vid andra tillfällen också. Och de har inte sin mobil med sig annat. Då spelar inte skärmtiden någon roll. Så att vi behöver fundera på att vi kanske ska byta eller bryta mönster i familjen. Vi ser att vissa saker som om jag läser mycket själv så kommer jag förmodligen läsa för mitt barn mer. Om jag tittar mycket på tv själv så kommer mitt barn också att titta mer på tv. Barn gör ganska mycket som vi gör och inte som vi säger. Så vi behöver fundera lite på hur vi själva gör innan vi säger att ja, men barnen gör så här och skärmtid så här. Så man ska då gå tillbaka och fundera på vad vi har sett i våran studie. Så kan vi säga att vi ser att det är viktigt för vuxna att använda sig av digitala media måttligt. Och gärna högljutt så man får de här interaktionerna så mycket som möjligt. Vi har sett att det är viktigt att man är aktivt närvarande. Att man pratar, samtalar, leker, kommunicerar med sitt barn. För det är det som gör att språket utvecklas. Och man försöker undvika så mycket technoference som möjligt. När man ändå är aktiv och med sitt barn och ska göra någonting. För barnen så bör man också fundera på att föräldrarna ska vara aktiva och samtitta med barnet, samprata med barnet, berätta om det som man ser på skärmen. Och så lite eget tittande som möjligt, för leken är det bästa lärandet. Sen är det så
Och jag tänker, så här kan man ha, ja, men vi ska göra en mall, eller vi ska göra regler, vi ska fundera på hur vi ska göra i vår familj. Och det tänker jag att man ska göra. Mycket idag handlar om att man använder sig av digitala medier ganska oreflekterat. Om något kanske man sätter upp en liten skärmtid. Men jag tror att man ska fundera över, ja, men hur vill vi ha i vår familj? Utifrån den vetenskap som finns, och fundera på vilka regler och rutiner vill vi ha. Sen är det ju så, om man gör den här gemensamma digitala medieplanen, så finns det ju liksom många olika aspekter att ta hänsyn till. Vi lever i en värld där ett livspussel ska komma in. Så det är klart att vi ska ha speltid eller bara tittartid också. Vi måste leva i någon realistisk värld. Men vi kan ändå försöka fundera på vilka aspekter som vi vill ha med. Ja, men vi ska aldrig ha mobilen när vi käkar middag, eller fredag är mobilfri zon och då ska vi spela det här spelet. Att vi funderar lite grann på hur vi vill ha det. Så om man ska fundera på det här med små barn och skärmar, ska man begränsa, uppmuntra eller förbjuda? Så skulle jag säga ja. Precis. För ni måste fundera själva, man måste bestämma själv. Man måste göra på det sättet som fungerar i våran familj. Och det handlar för de små barnen inte primärt om barnen. Och det handlar inte primärt om skärmtid heller. Det viktigaste är att man är tillsammans med barnen och kommunicerar och leker med barnen. Det är samspelet som gör att den här nära kontakten föds, språket utvecklas, lärande sker. Så om vi ska förändra någonting, så tänker jag att vi vuxna måste förändra oss först och förändra på det sättet som vi använder oss av digitala media. För då kommer barnen följa efter. Ja, att ofta vara aktiv när man själv tittar på digitala media blir också viktigt. Så jag tänker nu... 10 sekunder kvar. Jag är så bara nöjd över att jag är så perfekt. Tack så mycket. Tack, Annette. Ja, usch. Det är så mycket som är så självklart i det här. Det är så mycket som man känner igen och så mycket som man... skäms över. Nu står jag så här. Nu står jag, känner mig verkligen så här träffad av allt det här. Mm. Det som du hade skrivit upp några frågor, men du besvarade faktiskt allting. Det jag tänkte på, det var om man kan koppla det här till psykisk ohälsa på något sätt. Jag har ju bland annat där hemma då en 15-årig bonusdotter som försvinner in på sitt rum, och så vet man liksom vad som händer där med hej och hå. Och när hon väl kommer ut så har hon med sig den, och så kanske hon sitter i soffan och det är konstant, det bara vibrerar, att det händer någonting på TikTok och allt vad 17 det. Alltså vilka, bara, och så hennes liksom, hur hon reagerar på det här. Men det jag kan också tänka, hon kan vara inne på sitt rum ett antal timmar, och när hon sen kommer ut så är hon liksom på ett uruselt humör. Hon kommer ut och så bara kan hon liksom förstöra hela atmosfären och stämningen i resten av familjen, därför att det då har hänt något, eller hon antar jag blir som någon sorts abstinens från det där, så hon blir bara. Så, vad har ni sett kring det här? De barnen som vi har följt i våran studie är ju 5. Mm. Mm. Så vi har inte sett så mycket än. Nej, sorry. Men däremot... Psykisk ohälsa hos 5-åringar är inte så påtaglig, kan vi säga. Nej, man tittar ju på beteenden. Man tittar ju på hur barn agerar i olika situationer. Och man kan ju se, och framförallt i förhållande till föräldrarnas skärmtid, om jag ska... slå på det lite mer. Ja. Men i förhållande till föräldrarnas skärmtid så ser man ju att barnen reagerar med utåtagerande beteende när de inte blir sedda, när de inte blir uppmärksammade. Och det är ju ett sätt som är ett varningstecken för ett inte så gott mående. Och sen så tänker jag också att om man nu pratar om de små barnen, och så tänker vi att de kommer ju användes av digitala media förr eller senare. Då är det viktigt som förälder att vara med, att vara aktiv och vara intresserad av vad de gör. För det har man ju igen sen när de blir 15 och 16. Att man är intresserad av vad som händer i deras liv. För det är klart att digitala media och sociala media kommer ju vara en stor del i deras liv.
Jag tänker också, det finns ju de som på något sätt har en sån här liten mobilholk innanför dörren. Så kommer de hem på jobbet och skolan och så sätter man den där. Och sen vet man att ja, men, senare så har man en halvtimme. Då är det skärmtiden. Men de här skärmarna är ju så stor del av vårt liv. Barnet frågar någonting. Du, hur lagar jag pang? Nej, inte. Nej, men du vet. Ja. Och så är det så lätt. Ja, men då vill jag som vuxen. Ja, men jag ska svara på den frågan. Jag kan inte det, men jag ska ge ett svar. Och det får jag genom telefonen. Eller att de frågar om någon nyhet som har hänt. Ja, men okej. Okay, vänta lite, ska jag se vad som står. Mm. Man är ju där själv hela tiden. Mm. Men jag tänker, då, om man då använder det högljutt. Om man då tar fram sin mobil och säger, nu ska vi se hur man gör pannkakor. Mm. Då är det ju ändå en hjälp. Då pratar man diskuterar, man ser, vad kan jag använda det här verktyget för? Och det är väl bra. Då förstår jag. Åh, vad viktigt det här var. Vad jobbigt det var. Tack så mycket, Annette. Och du ska också få... Som tack för att du kom hit. Tack så mycket. Vad fint. Bra. Tackar.